Jag heter Johanna Karlsson och sen förra valet ser jag helt nya politiska situationer i Sveriges städer. I Värmland startar ett par poliser, ett parti som för Socialdemokraterna utslängde kommunhuset efter 70 år vid makten. I Dalarna hyr jag in mig i ett ursvenskt slumområde där utkastade stockholmare bor bland kackerlackor och med hemlösa i källaren. Och i Närke röstas pappan till 4 terrorister fram till en viktig föreningsledare med tunga politiska kontakter. Det här berättar jag om i vår bok 7 reportage du behöver läsa för att förstå Sverige.